TV4-nyheterna och TV4-vädret förstås presenterar idag SMHIs mätningar av antalet soltimmar i sommar. Mätningarna omfattar en 8 veckors period mellan den 18 juni och den 12 augusti som ju var igår. Och Peter Kondrup, om vi börjar med senaste veckan först, var har det varit soligast då? Det kan vi se på en karta som kommer upp alldeles strax här. Och det är alltså den senaste veckan mätt fram till igår. Då ser vi att högst upp på den har vi ju faktiskt Visby med 93 timmar. Och inte långt därefter så har vi ju dels Stockholm 89 timmar och så Ölands norra på 88. Så generellt längs Östersjökusten men även nordkuster 80 timmar, ganska många soltimmar. Betydligt skralare i fjällen som vi ser med 30 timmar både i Storlien och Tarfala i Lapplandsfjällen. Mm. Och om vi då tar soltimmarna under alla de här 8 veckorna. Ja, och då börjar vi med platserna 4-10. Vi håller lite på spänningen, vem som vann. På fjärde plats då Nordkoster och sen följer i rad då Luleå, Karlstad, Stockholm, Norrköping, Umeå och Växjö. Och det är alltså platserna 4-10. Och där kan man ju notera då att Växjö är väl den enda egentligen av de här som ligger i inlandet, annars är det kuststationer. Kuststäder, just det. Och vilka tre stationer då har det varit allra soligast? Det har varit de här. Ölands norra vinner i år och följt av Visby och Karlskrona. Och det är ganska tätt i toppen som vi ser. 3 timmar skiljer ettan och tvåan. Så det var ju faktiskt en liten målstrid där, kan man väl säga, ända in på målsnöret. Just det, stationer man ofta hör i de här sammanhangen. Så är det. Men vad har det då varit minst antal soltimmar? Ja, under den här listan på de här 10 så har vi ju 7 stycken till. Och då har vi på 11:e plats då Lund och sen följt av Borlänge, Göteborg, Kiruna, Östersund, Storlien, eller Tarfala och Storlien allra sist. Och det är ju de här Storlien och Tarfala som ligger i fjällen där det oftast är minst antal soltimmar. Väldigt mycket moln, mer moln än på andra platser i fjällen under sommaren. Och sen har vi det här med inland kontra kuster också. Mm. Varför är det så att det ofta är inlandet som är färre soltimmar? Det är för att det på sommaren, så den molnighet vi har på sommaren är ofta stackmoln och stackmolnighet. Och det innebär att de bildas in över land när luften värms upp mer än vad den gör över havet. Så därför blir det soligare och betydligt färre stackmoln längs kusterna ute till havs. Så att stationer längs kusterna kommer oftast högt upp i de här tävlingarna. Hänger antalet soltimmar ihop med varmare väder? Nej, det gör det inte. Vi kan ju säga till exempel att har vi ett varmt och ganska fuktigt väder, så varm kvavluft, då blir det ännu mer stackmoln och kanske till och med eftermiddagsskurar eller värmeåskväder. Men har vi en torr, kall luftmassa norrifrån med nordliga vindar så kan det vara ganska kyligt, men å andra sidan väldigt många soltimmar, så det hänger ju inte ihop. Men har det varit varmare den här sommaren hittills då, ska vi säga? Det har ju pratats mycket om extremvärme och värmebölja. Vi hade varmare normalt i så gott som hela landet i juni månad, några grader. Sen i juli då var det nästan lite tvärtom, att på många platser så var det något kallare än normalt. Och hittills i augusti så har det varit lite blandat runt det normala, på en del och något över och på andra lite under. Så vi får väl se, vi har halva augusti månaden kvar. Just det, tack så mycket Peter.